Ja, hej, vi är en barna spelplats här ute i Glostrup. Och jag ofta huxar om att det är så få spelplats uppe i Føroyum. Jag skiljer inte att det inte fler spelplats lömmes i Ronavik och Tofton och era ställen. I Torsan är stor mankelat. Du är barnen till hona så här att stabilisera i såna där och i weekenden lägger där tar barnen föräldrarna kanske ha hoa för ut och barnen via mätpacka. Så kunde färra spelplats med det. Det borde svåra så rälla. Nekva just. Man ser just vid här. Vi har åtta för mig här vi en några rutcher här. Till dömes så här är så en skrejbane. Till dömes här några hytter. Och här är en hytta. Så är det så lite fitt postur här som ständer här. Här är det i för vi kände lite på all. Att det kostar helt mycket. Men kan lite paviljong utanför. Vi inte göra sin det mer vi spelplats och andra stimulerande ting till bötterna. Älskar det och damer väl att kan gå renna runt och vi stimulera i fysiskt tycker jag. Det är en sån bjälke som stimulerar torra balans och vi har en agent och här i som något som är igång till klippträcenter. Så det är man måste säga att sådana spelplats som det här det är välja det som alltid är att vi manglar och till dömes eströdning och ärastanning. Det ser inte ut till att kosta det stora i materialet. Det ska bara göras. Det kan vara man ska ha några välar gå ut höjt. Det säger inte, men som hållt så borde det inte vara några stora problem med först. Som sagt så håller jag att det är manglös nere i Føroyum. Och jag håller till att det är något som virkelig har vi dotter att just och vi. Här är en gräsplena. Att la in över här. Så sitter en bunker här över och en liten patcher. Och så är det några plaster här. Som åbenbart är till att hänga ganska dasht eller skjuta på poil eller ett annat. Och så kunde folk sitta här och inte. Här nere här är så det santor så det är som just här. Det är stottliga att som hickar till santen ner. Så här över här är några stolpar. Så jag säger här man så stolparna runt försäljare av spelplatsen och med aktiviteterna som man som spelar till santen i vatten och bötterna så kan hoppa från stolpa till stolpa. Så här är Fleiri möjligheter att spela vid av spelplatsen här. Så får inte. Det stolt att spela? Ja. Ha? Det just du? Jag svingar med. Svingar du det fram? Ja. Okej. Och här är det. Så får jag långt över här. I falken här så gör vi till att Jonas är först. Viktigt att ha skrällespann sjående. Några skrällespann till. Eller viktigt att ha när man gör ett spelplats. Och så till dömes att det är lite ball här. Får inte investera mer i att bötten i Östen kunde ha det stått lite. Ta vi det samman. Som sagt, jag tycker inte att det kostar några pengar. Jag tycker inte att det är några besvär. Så först Klaxvika kommun eller Ronavik kommun eller Torsan kommun att investera i. Men här så gör det att för något gott döme på hur ett gott spelplats ska se ut. Hur bra är ni?